Går det bra, Bobo, eller? Nu byter jag till Bobo. Nu behöver jag börja trycka på spektrum. Trycka på. Spektrum. Ja. Ja, men jag är på ditt lik fortfarande. Page up och dunka. Nej, jag kan inte göra någonting. Jag är fast på dig. Kom med handen. Åh! Åh! Nu tar hans AVM fort som fan. Den är lite högre. Åh, oh, en till. Han är ju smaken, han dressar. Det är någon nära min kamera vid Antons före detta lik som inte existerar längre. Kan jag sätta in insert här? Det var det, han var.